Men filmar du nu? Ja. Och nu kanske ni undrar vad vi ska göra idag. Ja. Ja. Vi är... Hej Alfons. Hej. Ja. Ja. Vi är på Singe. På min son Wilmers land. Ja, det är jag. Och då ligger det... Då åker man förbi Norrtälje, Grisslehamn. Genom Sverige. Det uppåt, Roslagen. Och sen så kommer man ut på Singe. Och här är vi nu. Alla är med liksom här. Och om en stund så ska vi faktiskt ta en tur till Grisslehamn. Fast innan det så tänkte vi ta en liten tur här i trakten på Singe. Då går vi. Ja, nu är vi på tomten här. Den här lilla björken bakom mig här. Den kommer från källstugan. Ja. Jag vet inte. Loppis här i marinan i Grisslehamn. Som ni ser. Jag hade ingen hår. Oj. Är det här din bok? Förra helgen. Alltså hon har ju det om man mormor höll på att bygga Lena. Jag hämtade snäckor. Vad vill mig? Vad vill mig? Där borta. Nej, nu kör det. Det har inte blivit mycket folk. Nej, men kör det. Vad var det? Alfons, här. Vad var det vi såg här? Va? Här. Smultron. Titta. Kom. Alfons, titta här. Titta här. Där. Här får du. Åh, vad gott. Japp, då har vi plockat smultron. Då ska vi gå vidare här. Ja, här har vi då en liten morgon i Hasselbacken. Hund. Barn. Nu
är vi själva på stranden. Men nu tog han i Mattes toffla där. Alltså. Oj då. Nej, stanna, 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 stanna. Kom här. Du får inte jaga efter. Ja, kom och titta. Titta här, kom. Oj, oj. Kom till Matte. Kom här. Nej, han får inte springa så där. Stopp. Godis. Godis. Titta, kom för godis.